Hej och välkomna till hemmingsbygolf.se. Vi är här på Ingarö, jag och Fredrik tillsammans. Och Fredrik, vi har sett att du är bra på bunkerslag. Mm. Men det finns bunkerslag och så finns det bunkerslag. Ja. Hur löser du det här? Pluggat läge. Pluggat läge, I like. Egentligen är den där lite snäll, jag skulle vilja trampa till den lite grann. Ja, vi slår till den lite då. Sådär. Ja, bra. Ja. Jag använder mig av en teknik som jag faktiskt fick lära mig av Sevillanos Ballesteros brorsa i Spanien. Jag bodde i Spanien ett halvår innan jag åkte college. Och det funkar rätt bra. Mm. Så det är, du har egentligen två olika skolor. Om jag tar den bredvid där först och främst innan jag slår den som jag slår, som du la där. Mm. En skola är ju att stänga bladet och hacka ner på bollen. Men problemet är att den bollen kommer ut och rullar ut väldigt långt. Det där var faktiskt rätt, ja, helt okej. Okay. Men med den här tekniken som jag har lärt mig så kan man få ännu högre launch och bollen stannar snabbare. Låter ju helt, ja, helt otroligt. Det sa jag, jag sa bullshit när han sa det till mig en gång i tiden. Men så att den tekniken funkar så här. Rätt bred stans, väldigt öppet blad och sen så sänker du vänster axel och behåller vänster axel där nere under hela rörelsen. Okej? Okay? Vi vill inte känna att den går upp i någon finish eller någonting. Den ska stanna på samma plats genom hela rörelsen. Så att det blir väldigt mycket loft på bladet. Så det blir väldigt mycket loft med väldigt brant attackvinkel. Och då ska vi försöka få bollen att poppa upp mer rakt upp. Okay. Och stanna med höjd istället för med spin då. För du får ju aldrig spin från det här. Right. Så vi testar det. Bred stans, vänster axel ner, öppet blad. Och bollen kommer ut högre och mjukare. Det där är crazy. Så att ja, så lärde han mig att slå de här slagen och jag har faktiskt varit riktigt bra på dem ända sedan han lärde mig det här. Och, alltså det här kan du känna massor med slag på, för att normalt sett när du slår med stängt blad då sticker bollen. Men även om du har det här rätt short-sided så kan du få lite flykt i bollen som gör att den landar mjukare. Så att vi kör igen, öppet blad, ner med vänster axel, bred stans, låga händer också. Och känn verkligen att ni nästan hackar ner på bollen och behåller vänster axel där med mycket release. Väldigt annorlunda mot vad jag ofta ser spelare göra. För det är som du säger, antingen sluta eller bara vanligt bunkerslag, sopa till den, försöka gräva. Och då kommer den också ofta stanna kvar i bunkern eller komma ut med någon sorts missil på andra sidan. Precis, eller landar och sticker. Ja. Så att... Intressant Fredrik, mycket bra, mycket intressant. Och Ballesteros visste ju vad han pratade om, så jag litar på dig. Han tränade, han växte upp på en strand och lärde sig närspel på stranden där. Så han har ju listat ut hur man slår de här slagen, så det vill bara lyssna och tacka och ta emot. Tacka och ta emot, precis som jag tycker vi gör nu. Fredrik, en gång stort tack. Vi ser inga fler pluggade bunkerslag i framtiden. Nej, precis. Lätt.